bayembi tofai na kombo na Yesu nzamba pambola bino. Alléluia. Amen. Nani mwokozi? Yesu. Vem är kungen? Det är Jesus. Nani mubikisi? Vem är vår räddare? Nani mukolo eklesi? Vem är ägare till den här församlingen? Jesus. Nani mloba? Vem är ordet? Jesus. Alléluia. Mukomoko En gång batu baye po ba ameka Yesu folk kom för att pröva Jesus na maloba. genom ord. Ba poser ba question. De frågade många frågor. Ba réponse ya pesaki Och de frågorna som Jesus svarade, bazalaki dépassé. det blev väldigt för dem. Balobi na toyoka mutu azolo balokola mutu te. De sa att de har aldrig hört någon tala som Jesus talade. Ezali Yesu wana lingalobela osiko. Det är den Jesus som vill tala till dig just nu. Biso doza ba simple instrument. Vi är olika instrumenter. Alléluia. Amen. Tozo continuer na thème ya kosalela Nzambe. Vi fortsätter med tema om att känna Gud. Sikoyo na mois oyo ya août, peut-être on continue en septembre. Vi kanske fortsätter i september månad. Sous thème ezali Under tema makabo ya molimo. de andliga gåvor Pe ba ministère. och ministerium. Na français toloba les dons spirituels, Och på franska säger vi les dons spirituels andliga gåvor et les ministères. och ministerium. Alléluia. Amen. Nzambe aza malamu. Gud är god. Toza na temps moko bandeko ya kitoko ya ngolu penza koleka. Vi befinner oss i nådetid. Eza temps oyo te molimo santu abandaki koya pona service songolo après akenai. Det är inte den tid som helige ande kom och gjorde olika saker och sen gick. Et puis pona mutu songolo seulement. Och just för en enda person till exempel. Mais toza na temps oyo ya nouvelle alliance. Men vi befinner oss i den nya förbudet. Tack. Temps oyo molimo mosantu oyo nkolo alakaki Den tiden som Jesus hade lovat. molimo mosantu apesameli na nyonso andimeli Den Yesu. helige ande är given till varje en person som har tagit emot Jesus och tror på honom. Lokola mokonzi mobikisi na ye. Folk som tror på Jesus som sin frälsare och räddare. Epai ya mutu nyonso oyo abotami mbotama asika. Till varje person som är född på nytt. Mutu nyonso oyo na nzela Yesu Masiya akomi mwana na Nzambe. Varje person genom Mutu oyo nyonso varje person som na nzela ya Yesu genom Jesus Kristus akomi mwana na Nzambe. har blivit Guds barn. Donc ndenge ozali wana Som du är där, so oza en Christ om du är i Jesus, oza na molimo santu. då har du den helige ande. Loba naza na molimo santu. Se, du har den helige ande. Azali kati na ngai. Han är i mig.
Mon frère, ma soeur, les angolou mounen. Min syster och min bror, det är en stor nåd Pour vivre les camo oyo. att uppleva det här Nathan oyo ya i nouvelle den alliance. här tiden som vi befinner oss, det nya förbundet. Na alliance ya kala. I det gamla förbundet, epesamelaki na mutu nyonso te. det var inte givet till alla. Alors zwa en considération ngolu munene oyo nzambe asali yo asali yo. Du måste förstå det här nåden som Jesus har gett dig och gett mig. Bible na 1 Corinthiens Första Korintierbrevet, na chapitre 12 kapitel 12 na verset 1 och vers 1. ezoloba na biso bo Vi säger så. na nzela ya ntoma Paul Genom apostel Paulus. alobi na bandeko ya mboka Korinte Han säger till folk i Korintien: bandeko nalingi te bozala na ignorance. jag vill inte att ni ska vara okunniga Na makambo oyo etali makambo ya molimo santo. vad gäller de gåvorna som kommer från det helige Ande. Ezali même souhait pour na biso pe na kati ya Det Patmos. är samma önskan för vi som befinner oss här i Patmos. Tolingi te tozala na ignorance. Vi vill inte vara okunniga. Nzambe alobi libota na ye eza kokufa mpo na kozanga boyebi. Bibeln säger att Guds folk dör för att de saknar kunskap. Alors tobondela ete nzambe asala biso ngolu na nzela ya sutem oyo alobela biso vraiment tosaisir, tocomprendre, torecevoir makambo etali makambo ya molimo santo. Vi ska be till Gud att Gud ska hjälpa oss att förstå genom det här temat och förstå vad är Guds gåvor. Mpe tozala disposé tosouhaite mpe nzambe avisite biso lisusu ya mingi donc na travers sutem Och oyo. vi ska vara tillgängliga för att kunna ta emot och förstå det här temat. Makambo ya molimo santo Andliga gåvor. eza motuya mpenza. Det är jätteviktigt. Nzambe azopesa yango mpona tina Gud ger den ete nzoto ya Kristo för att Guds kropp, Jesus kropp, engoloba église vilket betyder kyrkan, församling, ezali constitué na bakrétien to mpe oyo bandimela Yesu. som en samling av kristna som har tagit emot Jesus. Bo babotama mbotama ya sika Folk som är födda på nytt. bayeba kokola bakola na molimo De ska växa upp i ordet. mpe nzoto ya Yesu eyebana kokoma makasi mpe ekola mpe ekoma monene. Och Jesus kropp ska växa och bli stark. Nzambe azopesa makambo Gud ger gåvor na nzela ya molimo santo. genom den helige Ande. Yango wana ndenge nauti koloba tolingi te tozala biso na Patmos na ignorance. Så som jag har sagt, jag vill inte att vi här från Patmos, vi ska vara okunniga. Lisusu toza komona na Romains chapitre 12 I Romarbrevet kapitel 12, verset 6 na 8. vers 6 och 8 till 8. Bible ezoloba na biso boye Bibeln säger så här: tika ete oyo aza na likambo songolo to pakala ndenge batangi bakombo nango kuna låt varje person som har en viss gåva atya yango na misala ska lägga den i tjänst mpo na bolamu ya biso nyonso för allas välmående. ndenge tokotanga ngo na Så passage som na vi biso ska ya lelo läsa den i na passage na biso ya lelo ordet som vi ska läsa idag. yango tolingi ete à travers thème oyo Vi topesu thème oyo vill att
Genom det här under tema, toi arriver na encourager yo, vi ska uppmuntra dig, encourager ngai, uppmuntra mig pour na komi pesa för att ge oss i det här. na musala oyo. I det här arbetet. Tokotanga ngo passage. Vi kan läsa det. Romains chapitre 12, Romarbrevet 12, verset 6 à 8. 6-8. Na yango tozoloba boye. Därför säger vi så här. Mutu moko te a empêché to pe a freiner Ingen ska förhindra oyo ezali likambo ya molimo sango. vad gäller Guds gåva eller andlig eller heliga andes gåva. Ndeko yazwi yango na mokanda ya baroma. Han som har fått den kan läsa upp den för oss. Romains chapitre 12, verset 6 à 8. Romarbrevet 12, kapitel 12, vers 6-8. Jag läser i Jesus namn. Amen. Vi har olika gåvor allt efter den nåd som vi har fått. Den som har profetias gåva skall profetera i överensstämmelse med tron. Den som har gåva att tjäna skall tjäna i sin uppgift. Den som undervisar skall undervisa i lära. Den som förmanar skall göra det i den uppgiften. Den som delar ut gåvor skall göra det utan baktackar. Den som leder församling skall vara nitisk. Och den som utövar barmhärtighet skall göra det med glatt hjärta. Totangi yango mpe na lingala. Vi kan läsa den. Bongo nzambe na bolamu na ye apesi biso makabo ya ndenge na ndenge. Soki ozwi likabo ya kosakola maloba euti na molimo, sakola yango ndenge bondimi ezali kotinda yo. Moto na moto amipesa na mosala oyo azwi. Ezala ya kosalela bandimi mosusu, ya koteya bandeko, to ya kolendisa bango. Moto oyo akabolaka biloko epai ya bato ya mawa, asalaka yango na motema moko. Moto oyo atambisaka lisanga, atiaka molende nyonso oyo asalisaka bato ya maladi, asala yango na esengo. Haleluya. Amen. Moto na moto amipesa na mosala oyo azwi. Na verset 7. Amipesa. Donc ndenge toza wana Som vi är, soki om ndenge frère na biso Marie-Louise aza kosala wana. som vår syster Jan har gjort. Soki esprit nini etindi yo o déranger. Om en ande får dig att störa henne Ou bien o empêcher eller hindra henne asala mosala wana. att göra det hon gör, En tout cas ndela mawana nzambe likolo. då måste du be. Verset 10 à 7. 10-16. Ephésiens 4, Efesier 4, verset 10 à 7. 10-16. Tokotanga ngo na lingala mbala moko. Vi kan läsa det direkt på Lingala. Sema biso kotangela biso yango. Vår syster kan hjälpa oss. Ephésiens 4, 6. Chapitre 4, verset 10 à 7. Moto oyo akitaki yepe moto amataki na likolo mpona atondisa likolo na se na bolamu na ye. Ye nde moto atie bato mosusu batoma, bamosusu baprofete, bamosusu bateyi ya sango malamu, bamosusu babokoli ya bato ya Nzambe, mpe bamosusu balakisi. Azali kosala bongo mpona kobongisa bato ya Nzambe, bakokisa misala na bango mpe bakoma nzoto ya Kristo. Boye, biso nyonso tokozala na bondimisi moko mpe tokoyeba malamu mpenza
mwana nzambe na ndenge wana tokobanda kaka kokola ti ntango tokokoma bamikolo mpe tokokokana na Kristo ye moko. Yango wana tokozala lisusu lokola bana mike te. Mateya ya ndenge na ndenge ekobenda biso te, ndenge mipepe ebendaka bwato. Tokolanda bato ya mayele mabe te oyo bakosaka mpe bateyaka makambo ya lokuta. Kasi bolingo ekotinda biso tolanda bobele makambo ya solo. Bongo tokokola na ndenge nyonso ti tokokokana na Kristo. Ye azali lokola moto. 16. Biteni nyonso ya nzoto ekangama na ye malamu. Pe misisa esimba nzoto mobimba. Eteni moko ezali kosala mosala na yango. Pe nzoto mobimba ezali kokola pe kokoma makasi na bolingo. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Frère Benoît, salam salam yo. Oh yo, on est centre à Pessayo. Benoît, gör ditt jobb. Det jobbet som det heliga ande har gett dig. Les apôtres n'abissent. Det är för oss. Tamaroya, När han kommer tillbaka. bisoto kota. Pourtant, Maroya, bisoto kota. Okej, för när han kommer så får vi följa med honom upp till himlen. Alléluia. Hein, c'est Marie-Lise. Min syster Marie-Lise. C'est Lise, maman Pipi. Hein, maman Tété. Alléluia. Frère Georges. Tout ça, on sait. Vi måste göra Guds verk. Les apôtres n'ont pas de mos. Det är Les apôtres n'ont pas de mos. inte för givet som Jesus Pour har préparer förberett. Patmos pour l'enlèvement. Det är för att förbereda Patmos för hans ankomst. Oh, babengi likabo. Det man kallar för gåva. Ezali ekozala eloko. Det kan vara en sak. Mutu apesi muninga. Någon har gett det. Ekozala Det kan också vara capacité moko. en kapacitet, förmåga Ekole ko pesa yoko. som skolan har gett det. Musala ko pesa yoko. Ditt arbete kan ha gett det. Ekozala capacité oyo nzambe mutu apesi. Det kan också vara en förmåga som Gud har gett dig. Ekoki pe kozala likabo ngo mbe ozala vie. Det kan också vara liv. Mutu a sacrifié vie na ye. Någon har offrat sig för det. Pona ka susu to pe pona. För andra. Ndenge kolo Yesu Masiya. Som Jesus gjorde. Akabaki bomoi na ye. Han offrade sitt eget liv. Pona yo nanga to. Det och mig. Alléluia. A sacrifié vie na ye. Han offrade sitt eget liv. Mais quand on est allé Men det vi ska tala idag, tomber na soutien na biso oyo. där i vår undertema, Ezali ba capacité det är förmåga oyo nzambe aza kopesa. som Jesus eller Gud ger. Aza kopesa yango Han ger dem soit d'abord ntango moto aza kobota. när en person föds. En människa föds. Mutu ayebi na koherite yango kouta na maboti na ye. Människa Hey, kan ärva den från sina föräldrar. abotami na yango. Han föder med dem. Donc eza naturel. Det är naturligt. Babengi yango na français talent. Man kallar det på franska talang. Talent eza différent na don spirituel. Talang är lite skild från den andliga gåvan. Talang epesameli na mutu nyonso. det är given till varje människa.
azala mwana ya nzambe to te. Oavsett om personen tillhör Gud eller inte. Azala botama ya sika to te. Född på nytt eller inte. Azala tala. Han har en talang. Pe akoki kodevelope tala wana. Kan utveckla din talang. Na nzela ya formation par exemple. Genom utbildning. Na nzela ya experience. Genom erfarenhet. Talent wana nde tozokomona par exemple ke Den talang som vi ser. mwana bakoki bazalaki to mpe papa azalaki mobeti ya ndeko. Pappa var kanske en fotbollsspelare. Mwana mpe kaka na bomwana na ye deja wana zoasimbi bale. Barnet, när han tar bollen i sin fot. Bozomona ke mwana aza na Man talent. ser redan att det här barnet har talang. Alléluia. Talent ekokozala te Talang kan också vara, ndenge tomonaka mingi na Afrique. som vi ser i Afrika, Mutu ake na ye ekole moko te ya miziki. en person har inte gått liksom i musikhögskolan eller musikskolan. Mais soki asimbeli yo gitare Men när han tar en gitarr, yo olobaka atala na frisise. vi kommer att tro att han har gått liksom i musikhögskolan. Alléluia. To comprendre déjà talent. Då förstår vi vad talang är för något. Et puis na talent mutu akoganye vie na ye donc asala carrière na ye. Och människa kan vinna sitt liv genom sin talang. Avivre à partir ya talent na ye. Han kan leva för sitt talang. Par exemple azala talent ya mathématique. Han kan ha talang för matematik. À partir nango akezwa kosala comme mathématicien. Och genom det så fick han jobb som matematiker. Baofuta ye aoti vivre pour Han nous. får sitt lön och han lever för det. Alléluia. Nzambe apesi yango ya ndenge moko te na bato nyonso me apesi yango ekeseni. Jesus har gett det till olika människor. Différent, batala différent. Olika talang. Nzambe azamala. Gud är god. Na mbele korezo ya bime soka ezalaki bato bazana batala ndenge moko eyaki eza Jag mokolo. tänkte så här, om alla människor hade samma talang, då hade det varit jättesvårt. Déjà frère Francis asi azwi mosala na tala wana. Min bror Silver har fått ett jobb genom sin talang. Nga sikoyo naza na meni tala na osala wana. Och om jag har samma talang, vad ska jag göra? Déjà place eza occupé. Platsen är redan Mais upptagen. nzambe na bonzambe na ye. Och Gud med sin asali ete mwana biso baza Miriam. som vår dotter Miriam, apesi ye talent ya kotonga soki. han har gett henne talang att flätta. S'il vous plaît, mwana oyo ayekola yango te. Snälla, det här barnet har inte lärt sig att flätta hår. Mais atali kokoma na niveau ka kofungola mpe salon. Men hon befinner sig i en som hon flättar på en salong. Tandis que Gloria mwana biso mosusu ya mwasi Men Gloria, min andra dotter, nzambe apesi ye talent ya kotonga bilamba. Gud har gett henne talang att sy kläder. Na ekole na bango na kuro oyo soki babeya tresle soki tresle soki I skolan, sisle Sisley. sisle mwana ayeli biso bagan ya hiver. hon har sytt vintervantar. na ba oyo bashak oyo kokanga ya hiver ya piela. Det var fingjort. alobi mpe bamaîtresse bamadame na ye bazokamwa ndenge nini azosoma Även mina lärare eller fröken blev förvånade. nga alobi tosombela ye basinga oyo mwana oyo balosala De biso sa att vi måste köpa lite material så att vi kan både sy henne. tala batala halleluya. Det här är talang. nzambe aza malamu Gud är god. apesi yango mpo motu asurvivre na yango. Han har gett dem talangen för att vi ska kunna överleva av dem. mais awa tozolobela lelo tozolobela topete suteme na biso elobelaka don spirituel. Men vår bondetema talar om andliga gåvor. Une chose est vraie que En sak är sant.
mutu soki akoti na libota ya Nzambe. När en människa har kommit till Guds familj, C'est-à-dire bota mi bota masi. när personen är född på nytt, Batala wana kaka. de talangerna, Nzambe aitilisa yango. Gud använder dem. Et comme cette fois-là, don spirituel. Nu har de blivit andlig gåva. Mais on dit que nous avons le massicole. Men vad vi vill tala nu, Les dons spirituels. det är de andliga gåvorna. Don spirituel. Andlig gåva. Parce que même moi d'abord spirituel. Man säger liksom det är andligt. Pour les hommes, mon sang tout mon tout. Alors que ça. Det är den helige ande som delar dem. Alléluia. Amen. Tala eza babot na ma gêne Talang, det är föräldrar. à travers DR. Ja, genom DNA. Ah. Mais don spirituel Men andlig gåva, eza Saint-Esprit. det är den helige ande. Amen. Tant sikoyo När du mutu azwi don tope ikaboko muta na molimo santo. har fått den andliga gåva från Jesus, Eza mpona likambo nini? vad är den till? toyeba te eza mpona ndenge batala te ke mutu alelo survivre na yango. Det är inte för att människan ska leva av den. Det är inte talang. Na verset 7 ya 1 Corinthiens 12 oyo touti kotanga. I vers 7, första Korinthierbrevet 12, Bible elobi na biso azopesa yango mpona utilité commune. Bibeln säger att Jesus genom gåvorna för Mpona bolamu välmående, eza mpona biso nyonso det är för vi alla, mpona koservir corps ya Christ. för att tjäna Guds kropp. Ekoma makasi Det ska bli starkt, ekolo för att det ska växa, ekoma monene. för att det ska bli stort. ezala baministère oyo touti kotanga na Ephésiens. Och alla enhet som vi har läst i Efesien, tomoni kuna ndenge nini badetaye biso yango mpona nini Nzambe aza kopesa vi yango. ser i detaljer varför Gud har gett dem där enhet. azopesa yango balobi na biso mpo tokóma na niveau ya Yesu Masihi. Han ger dem där för att vi ska bli samma nivå som han. tokola na molimo. Vi ska växa upp i tron. nzoto ya Yesu ekola qualitativement quantitativement. Jesus kropp ska växa upp. Alléluia. makambo ya molimo Andliga gåvor. eza bakapasité moko surnaturelle. Det är övernaturliga förmåga. eza naturel te lokola batala. Det är inte naturligt som vi ser vad gäller talanger. eza baobenga ngo na nini na kigrek baobenga ngo I grekisk säger man krisma. krisma. elingi koloba makambo ya ngolu. Det betyder Nordens tid. Donc eza makambo ya ngolu. Det är Nordens saker, Nordens tid. eza te kokotela yango classe po développer yango. Det är inte du ska utbilda dig för att göra de sakerna. eza biloko moko donc Saint-Esprit aza kosala yango miraculeusement. Det är saker och ting som det helige ande själv gör naturligt. apesi mosusu kobikisa bamalade. Han har gett andra förmåga att bota de sjuka. bamosusu koloba na minoko ya sika. Vissa att tala olika tungor. oyo ye ayekola te ake uta mosusu ndenge oza congolais to mpe oza suédois mais okomoloba munoko mosusu toloba kimbala par exemple. Du pratar olika dialekt som du aldrig har lärt dig i ditt liv. Alléluia.
tozolinga to comprendre. Vi vill förstå det. Totangi na 1 Corinthiens 12:1 que tolingi te bozala na ignorance. Vi har läst i första Korinthierbrevet att vi vill inte leva i okunskap. I okunnighet. Saint-Esprit mutadosala Det heliga ande gör. à travers vous. Han gör genom människor. Sikoyo, Och nu, tango Saint-Esprit aza kosala yango, när det heliga ande gör de sakerna, azosala yango nde toki koloba han gör det mpona bolamu ya nzoto ya Kristo. för Jesus Kristus kropp välmående. Mpona Église. För församling. Na ntina ete ntango nkolo akoya, För att när Jesus återkommer, Église indépend. vi ska följa med honom. Alléluia. Amen. Fa ministère sikoyo. Och enighet. Mais avant tokota na ministère tozonga na passage na biso oyo ya Corinthe wana. Men innan vi går i andliga enighet så går vi tillbaka i första Korintierbrevet. Alobi molimo santu na verset 8 I vers 8 aza kopesa bato mosusu liloba ya sagesse. Na verset 8. den ene får genom ande gåvan att meddela vishet. Den andra kan med samma andens hjälp meddela kunskap. Tala nanu exemple ya roi Salomon tango a tranchaki problème ya bamama oyo mibale. Vi ser när kungen Salomo Ayebaki na korésoudre problème ya mama han mibale. löste det problem som de två mammor hade vad gäller ett barn. Sagesse oyo Nzambe apesaki ye Och den vishet som Gud gav honom, abimisi liloba tuni bango alobi na bango han frågade dem. alobi na bango ete bon sikoyo toboma mwana oyo. Och nu ska vi vi ska döda det här barnet och dela honom. Mama oyo mwana azalaki mwana na ye te. Den mamma som barnet inte tillhörde henne, Alobi toboma ye. alltså ja, låt vi döda barnet. Mais mama oyo mwana azalaki mwana na ye. Men den mamma som barnet tillhörde, Aleli hon grät. abi vraiment esalema. Hon bara, nej, det där får inte. Donc soki kopesa mama bopesa ye. Om ni ska ge barnet till henne, ge Salomo alobi mwana oyo aza ya mama oyo. Och Salomo sa att Halleluja! tillhör den mamma. Tala inspiration. Det här är Elobi Nzambe apesaki Salomo sagesse moko Bibeln moko säger att Gud gav vishet till Salomo, en vishet som ingen annan människa hade. Bon, ndenge nalobaki tokokota na badetail ya badon te tokoexplike to na to te basala Nzambe bakoleka po. Som jag sa, vi kommer inte gå igenom varenda andliga gåva, utan vissa predikare kommer att göra. tozointroduise mane. Vi ska bara introducera. Awa na passage oyo basite biso quelque temps. I den här versen så har de skrivit några Babi parole ya sagesse. de säger vishetsande, Babi na biso parole ya connaissance. förkunnig, Na verset 8 kuna toujours. ja, i Nasuka. vers 8. Det andra kan med samma andes hjälp meddela kunskapsande. Apesi mpe baguérison miracle. Ja, förmåga att bota sjuka. Donc makambo nyonso oyo tozotanga nde totai kotanga tomonaki Och alla de här gåvorna som vi läser, tokoyeba na komona yango à travers sous-thème na biso vi oyo. kommer att läsa dem genom vår undertema. Sikoyo tomeka kodefinir oyo ezali ministère public. Nu ska vi definiera vad
den andliga enigheten är. tozoloba public passe tozolobela na oyo ya nzambe eza te lokola oyo ya gouvernement ya mokili oyo. Vi pratar om bibliska enighet eller ministerium. babengi ministère ezali place moko songolo Det är enighet, det är en plats, en viss plats. oyo nzambe azali kosenga mutu ayeba kokipe Som Gud vill att en människa ska betjäna. mpona kosala eloko songolo na kati ya nzoto ya yesu. För att göra en viss sak genom Guds kropp. Kristi kropp. Alors ntango mutu to mpe tozali koutilize Och när vi använder ekoki kopesa sens ya moke na ndenge ke par exemple ekozala nazolobela to mpe moto aolobela sur les 5 ministères. människa, eller vi kan prata om 5 ministerium, 5 enheter. 5 particuliers ministères. 5 enheter. oyo touti kotanga na Efésiens. Som vi har läst i Efesier 4. batangeli biso apôtre, De pratar om apostel, batangeli biso prophète, profet. batangeli biso évangéliste, De pratar om evangelister batangi mpe pasteur, och pastor. batangi mpe docteur. De pratar om doktor. Dimanche passé mosali na nzambe amekaki kolimola mwa moke ba 5 ministères oyo. Förra söndag så hade Guds kännare försökt att förklara lite om de där 5 olika enheter. Mais à travers soutien oyo tokota na mosiko nango. Men genom det här under tema så kommer vi att läsa dem i djup. Donc na sens ya moke ekoko lobela les 5 ministères wana. Det kan prata om 5 ministerium. Mais na sens moko élargi ekoki kolobela oyo etali baservice oyo bato na nzambe to mpe bana na nzambe koro ya kriste eteni na eteni eza kosala na kati ya eklise. Men det kan också prata i viss del om 5 olika enheter som Guds folk. Non, non. Donc, tant que nous avons akolobela sur les 5 ministères. Donc, När en förkunnare pratar om dem, donc à comme si à parler d'une façon restreinte. Donc, on a poussé. Donc, si donc à ce moment-là, sur les 5 ministères. okej, kort så kan han tala om de 5 tjänster. Maintenant, ministère et comme vous appelez, spécialisation. Men tjänster kan också betyda vad vi kallar för Spécialisation. som det låter. Elle est spécification. Donc, quand on a commis spécification, topé spécialisation, ezali ministère moko ezali epesami na biso nyonso. Och, när det gäller speciell tjänst, då är det en ministerium som är given till varje människa. Alltså en tjänst som är given till varje människa. Donc, inte varje människa utan mondini nyonso. Alla troende, alla kristna. Biso nyonso tobengami na ministère songolo topaka. Alla kristna är kallade till en viss tjänst. C'est-à-dire na musala songolo topaka. En viss tjänst, en viss arbete inom Tokolo par exemple nous avons un ministère ya musique. Vi kan säga till exempel vi har musiktjänster. Tozala ministère ya école de dimanche. Vi kan säga att vi har en tjänsten som kallar söndagsskola. Tozala ministère ya intercession. Förbönetjänster. Eza misala bazosala lokola Det är tjänster. prophète pasteur bazosala. Det är en tjänst som olika människor här på församlingen gör. Service moko précis. Det är en speciell tjänst. Eza ba spécialisation.
det finns olika enheter. kuna na kati mutu na mutu azana dona ngeba nde waopeta miziki wana. Och i de enhet så har vi folk som har olika talang. Nzambe apesi frère Roger do wana ya kobeta lindanda. Och Gud har gett vår bror Roger en gåva att kunna spela gitarr. Frère Francis asimi synthétiseur. Och bror Francis spelar piano. Sœur Marie-Louise Vår syster Marie-Louise ayembi akami banzepo. leder lovsång. Alléluia. Okende école de dimanche Och när du går i söndagsskolan ndeko mususu azali encadré bana na ndenge esengeli. du kommer att hitta en ledare där som leder barn på ett speciellt sätt. Saint-Esprit apesi ye yango. Ja, det är en gåva som det helige Ande har gett henne. Azoprépare bana Och hon förbereder barn po bakola na molimo. för att de ska växa i Ande. Alléluia. Nyonso wana ndenge tolobaki Alla dessa, ezali mpo tokola. det är för att vi ska växa. Sikoyo tolingi kolobela moke Nu ska vi tala lite om badisposition oyo esengeli mpo na biso. vilken disposition som är för oss. Na ntina ete ngolu oyo esalimela biso. Och för att vi ska kunna ta del av de här tjänsterna, eller gåvor. Na ntina ete Saint-Esprit azala na facilité ya kokone biso yango. Och för att det helige Ande ska hjälpa oss på ett bättre sätt. Facilité wana ezodépendre na yo na ngai. Det där är upp till dig och mig. Saint-Esprit mpo nango liboso alingi nafonga parenthèse koloba te Jag vill öppna en parentes här genom att säga, ndenge toutaki kotanga na 1 Corinthiens 12 verset 11. som vi har läst i första Korinthierbrevet 12:11. Saint-Esprit aza kopesa Den yango helige Ande ger de här ndenge alingi så som han själv vill. na oyo ye alingi. Och till de personerna som han själv vill. Eza na mutu moko te akoki oblige ye Ingen kan tvinga honom to mpe kodistingue te oyo azwa oyo azwa. genom att säga ge till den där, ge till den där. Eza ye moko Det ndenge är alingi. bara upp till honom. Alléluia. Amen. Donc atake moninga te to mpe kotala moninga na miso moko boye Du te. ska inte attackera din nästa. Mpona oyo to mpe aza na likambo För somona to mpe att kaka. hon har en viss gåva. D'ailleurs, eza ya nzambe. Eza Nej, ya så ska vi inte göra. wana eza charnel. Det där är köpligt. Alléluia. Amen. Saint-Esprit mutu aza kopesa Den yo helige Ande ger ndenge alingi. så som han själv vill. Alors sikoyo ezodépendre mpe na biso. Nu är det upp till oss. Na yo mpe ngai. Och upp till dig och mig. Ndenge nini disposition na biso eta nini tozali. Hur du är förberedd. Yango tolingi ete publiquement toyeba progressivement Därför- disposition. Och därför måste vi förklara lite här vad att vara förberedd betyder. Ya liboso tolingi kokabola ete esengeli na biso tozala na posa wana. Vi måste ha det första punkt. Vi måste ha den här längtan. Tozala vraiment na posa makasi Vi måste ha en stor längtan. ya kozwa Att kunna ta emot. likabo. Och den gåvan. Det är andliga gåvan. Tomoni yango na 1 Corinthiens kuna na chapitre 12 Vi har sett den i första Korinthierbrevet. na verset 31. I vers 31. Kana passage ya biso wana totangana na verset 31. Vers 31. Atoma Paul aza koloba alobi bozala na désir moko ardent. Och Paulus säger att vi ska ha en längtan, en stor längtan. Na français abengi aspirer Ja, längtan. na baton oyo ezali ya malamu. Och vi måste ha längtan till de gåvorna som är bra. Sikoyo yaye kodetaye yango na verset na chapitre 13 atalisa alobi bolingo bolingo. Ja, vi måste ha kärlek.
Avec cause à nous pour prophétiser, on va là, on veut Du du kan là. praktisera, du kan tala i tungor. On veut la vision. Du kan ha visioner. On veut la parole à sagesse. Du kan ha Il y a connaissance. ord. Mais ce que nous avons, Men om du saknar kärlek, on nous a aussi. allt detta, Et ça n'a pas det är förgäves. Alléluia. Amen. Donc, il y a une question de Zanana, désir ardent, il y a besoin Det de första vi måste ha längtan om att ta emot, det är om andliga gåvor. Dans Luc chapitre 11, I Lukas 11, à partir du verset 11, i vers 11, alors Biboy, han säger så här. papa n'a bino ya moki, Och era pappor, mabe bazali, de är onda. biso mabe otozali. Vi onda är som vi är. Soki mwana asenginga, par exemple, asenga mbisi, Om ett barn frågade efter en fisk, nakoki jamais kozwa nyoka na pesi mwana na place kan ya bisi. aldrig ge honom en orm istället för en fisk. Mwana asengi liki, Om ett barn ber om ett ägg, nakoki kozwa jamais scorpion na pesi na place ya jag bisi. kan aldrig ge honom en skorpion istället för en ägg. Alors mais soki mabe bino bozali, mabe obiso bozali ba papa mokili. Oss, så som vi är onda, tozopesa makambo malamu na bana na biso. men vi ger goda saker till våra barn. ebongo papa na biso na likolo För hur temete ye akopesa biso molimo mosantu soki biso tosengi ye. vår Gud kommer att ge oss mycket mer när vi ber honom. na yango azotalisa biso wana ke kondima efeza Därför pratar vi om att ha tro. eza mpe une de disposition Det är också en av de ntango oza na désir kriterier. wana ardent När du har den här längtan, ya kozwa likambo ya molimo att mosantu ta emot den helige Andes gåva, esengeli ozala mpe na kondima. du måste ha en tro. zala na confiance na Du nzambe, måste trösta på Gud. zala na confiance na Saint-Esprit. Du måste tro på Gud. ye oyo akela matoi Han som har skapat öron, aza koyoka. han hör. ye oyo akela miso mpona komona Han som har skapat ögon för att se, aza komona. han ser. Daye bible amonaka mpe motema Och Bibeln säger han ser mycket mer, även vårat hjärta. aosonde mitema mpe bare Han ser vad som finns i oss. posa wana makasi oza nango. Och den där stora längtan som du yesu har. alobi me ye mpona nini apesa yo Och yango. Jesus säger, varför ska han inte ge dig de Halleluja. saker som du vill? disposition mosusu ezali boye Och en andra förberedelse. ezali esengeli kozala na vie de prière. Man måste ha ett böneliv. bible ezotalisa biso na acte 13 1 à 3 I Apostlagärningarna 13 13, 1 à 3 ja, 1 till 3. bandeko esika bazalaki tokokotanga ngo Vi kan läsa den. na acte chapitre 13 Apostlagärningarna 13, verset 1 à 3 vers 1 till 3. bible elobi boye na lingala Bibeln säger så här i Lingala. na kati ya eklese ya antioche ezalaki na baprofete mpe bate barnabas simeon oyo babengaka moto mwindo lisusu ya sirene lisusu ya sirene manaye oyo akolaki esika moko na herode motambwisi ya galile mpe saulo mokolo moko na ntango bazalaki kosambela mpe komilalisa nzala molimo mosantu alobi na bango boponela ngai barnabas na sol mpo basala mosala oyo nabengelaki bango bongo bamilalisi
basambeli mpe batieli Barnabas na Saul maboko sima na yango batiki bango bake. Alléluia. Bazalaki na kati ya jeûne et prière. De var i fasta och bön. Molimo mosantu ayekolo. Och det heliga ande talade till dem. Saint-Esprit azopesa makambo to mpe baministère mpona ecclésie. Det helige ande ger dem olika tjänster för just församling. Mpona yo na nga ndenge tosangani. För dig och mig som vi har samlat här. Alors ntango biso tosanganaka, När vi är samlade, soki toza kosangana om vi samlar na losambo, i bön, Saint-Esprit aza kokabola det helige ande delar sina gåvor. ntango oza na posa wana olobi vraiment nana besoin ya likabo, När du ber och du vill ha en gåva, esengeli ozala na kati ya lisanga, du måste vara i församling. ozala ta na mosala songolo kati na lisanga, Du måste ha ett arbete, en tjänst här i församling. ata na intercession. Även i förbön. Ntango boza kobondela mokila, När ni ber och fastar, Saint-Esprit akoya kopambola yo. det helige ande kommer att välsigna dig med den gåvan. Yango wana eza malamu te ete biso tozala nde mwana te toza kofaire partie na groupe moko te po to mpe na spécialisation moko te. Därför vill jag uppmana er om att befinna er i en tjänst i församling. Halleluja. Ndenge tolobaki Som vi sa, eza introduction, det här är våra introduktion. mais nzambe akoyeba kosunga biso Men Jesus kommer att hjälpa oss na mosindo ya makambo. att gå i djup. Tika ete nzambe apambola biso Låt välsigna er na oyo toyoki lelo. vad vi har hört idag. Halleluja.